Och välkomna igen. I denna videon så ska jag gå igenom vad en scanner är för någonting och vad vi kan ha för nytta av den i våra program. Om vi tar en titt på programmet som vi har skrivit hittills så kan vi se att vi har skrivit ut en massa information i vår konsol. Och det är ju trevligt, men om vi skulle vilja göra så att den som använder programmet får skriva in sin information, då blir programmet mycket roligare att använda sig av. Till exempel om vi tittar i mitt program här så står det att mitt namn är Josef, men du som använder mitt program kanske heter någonting annat och du kanske vill att ditt namn ska synas här istället. Och det kan vi åstadkomma om vi använder oss av någonting som kallas för en scanner i Java. Det som vi har hittills, det är vad man kallar för output. Och det vi vill tillåta, eller det vi vill kunna göra, det är att vi vill kunna tillåta input. Och i det här fallet så ska vi skapa en scanner för att kunna göra det. Input är väldigt, väldigt viktigt inom all programmering. Så för att göra detta så kommer vi behöva skapa någonting som kallas för en scanner. Och nu kommer vi göra detta i tre delar. Vi kommer skapa scannern. Vi kommer säga att den ska heta någonting, till exempel scan. Och vi kommer sätta det till att vara en ny scanner. Och den här scannern ska kunna ta emot input, så vi kommer skriva system.in. Så det är många bitar i den här koden. Och dessutom så vill vi göra detta innan vi skriver ut namnet. Så jag vill alltså flytta den här texten upp hit ovanför mitt namn är Josef för att kunna använda mig av denna här inne. Ni kommer se detta snart. Men vad är det som händer här? Först så säger jag att jag vill skapa någon, eller att jag vill ha en scanner. Jag ger scannen ett namn, i det här fallet så scan. Sen sätter jag denna till att vara lika med en ny scanner som ska kunna ta emot input. Och det är det som händer på den här raden. Sedan avslutar jag koden med semikolon. Semikolon är viktigt. Alla kodrader behöver avslutas med ett semikolon. Om man inte har ett semikolon så kommer man få ett error. Om man tittar i problem så kan man se semikolon expected. Så man behöver alltid ha ett semikolon efter sina rader i kod. Men inte på public class eller public static void main. Yes, men tänk på det, semikolon är viktigt. Så tillbaks till vad jag pratade om just nu. Scanner, scan, new scanner. Här har vi skapat en scanner. Och sen efter detta så vill vi använda oss av den här scannern. Och vi vill också kunna skriva ut det som vi har skrivit in. Och i det här fallet så kan jag ta bort texten Josef. Och säga att jag vill lägga till scan.nextLine. Och det som händer här nu, på rad 6 så skapar vi objektet som vi använder oss av för att ta emot input. Och på rad 8 så tar vi emot och skriver ut det som vi har skrivit in. Det som kommer hända nu är att om jag kör programmet så ser vi att det står hej och välkommen till programmering 1. Programmet fortsätter inte efter där vi har sagt scan.nextLine. För att just nu så väntar datorprogrammet på att vi ska skriva in någonting här i konsolen. Och jag kan skriva till exempel Linda och trycka Enter. Och då ser jag nu att programmet säger mitt namn är Linda. För att nu använder vi den informationen som vi skrev in här. Den använder vi och skriver ut här också på samma rad. Så jag kombinerar olika saker här kan man säga. Men scannern är viktig att använda sig om vi vill kunna göra så att den som använder sig av programmet kan skriva in sin information och sedan så att vi kan använda oss av den i vårt program. Så scanner.
viktigt. Tack så mycket. Hej.